Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan finns till för att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Och på tal om framgångsrika, det är just det jag hade tänkt prata om i dagens film. Det vill säga definiera framgång, eller försöka definiera framgång och reda ut det här begreppet och vad det egentligen betyder. För det är inte helt lätt. Och det här är ju något som både jag och Lennart Mattikainen, framförallt jag tar på mig det ansvaret, borde ha klargjort redan i höstas när vi började spela in vår programserie Samtal kring framgång. Vi gjorde ju den fadäsen att aldrig riktigt klargöra vad det här med framgång egentligen betyder. Och jag kan inte prata för oss båda nu, utan jag kan bara prata för mig själv. Men jag antar att Lennart tycker liknande i det här också. Får ta och fråga honom nästa gång jag ser han. Men hur som haver, vad är då framgång? Vad betyder det här med framgång egentligen? Det är något som vi alla hör och ser i tv, radio och i filmer. Läser om det i böcker, tidningar och ja, det här begreppet framgång finns ju överallt. Men vad betyder det egentligen rent konkret? Om man ska gå direkt på ordboksdefinitionen. Det finns faktiskt 2 snarlika ordboksdefinitioner som jag har hittat på just framgång. Det första säger att framgång, att lyckas med något och att nå bestämda mål eller förväntningar. Eller till och med överträffa dessa mål eller förväntningar. Den andra definitionen av framgång säger att när man sätter upp, arbetar mot och lyckas uppnå ett av sina mål. Oavsett vad det målet är för något. Jag tycker att den här andra definitionen är väldigt bra. Men så kan man ju säga att det här med framgång betyder lite olika beroende på vem du frågar. För att om man frågar till exempel någon som är väldigt spirituellt lagd och inte bryr sig så mycket om det yttre. Framgångsfaktorerna, det vill säga makt, status, pengar och inflytande. Skulle man kunna säga att framgång för den personen betyder inte de här yttre attributen utan det är mer de inre. Det vill säga att kanske vara en bra människa och må bra inombords. Så det här med framgång, det varierar ju beroende på vem du frågar eftersom vi alla har olika mål, syften, förväntningar och intressen i våra liv. Så att du kommer få olika svar beroende på vem du frågar. Och man skulle också kunna säga, på tal om det jag nämnde nyss, att framgång kan delas upp i 2 olika kategorier. Den första det är det här med yttre framgång, det vill säga sånt som går att mäta konkret. Makt, status, pengar, inflytande. Till exempel. Då skulle man kunna säga att en karaktär som Wolf of Wall Street, en finansman som tjänar massa pengar på New Yorks aktiemarknad. En styrelseledamot eller en vd som producerar bra resultat för sitt företag. Får det att gå bra och som skapar mervärde för både sig själv och sina anställda. Skulle man kunna säga är en framgångsrik person. Idrottsmannen som tagit många OS och VM-medaljer till exempel och kanske är bäst i världen på sin idrottsgren. Det kan vara en väldigt framgångsrik person. Eller till exempel dirigenten som reser runt med symfoniorkestrar och uppträder i hela världen inför publik. Det skulle man kunna säga är en yttre framgångsrik person det med. Så att det kan ju också lätt bli lite ytligt tycker många att är det här allt som framgång betyder? Status, makt, pengar, inflytande? Nej, givetvis inte. Det är därför det finns där andra kategorin av framgång också. Det vill säga det som kallas för inre framgång. Det fysiska, psykiska och spirituella eller andliga. Och det skulle man ju kunna säga att många religiösa auktoriteter, till exempel munkar, präster, imamer, predikanter av olika slag, de har mycket av den här inre framgången. För att de bryr sig oftast inte så jättemycket om de här yttre. Utan de är ju så att säga mer inne på att själva känna sig andligen, fysiskt och psykiskt välmående kanske.
och att kunna nå ut med sina religiösa budskap till andra kanske är mer deras mål i livet. Så därför skulle man kunna säga att en sån som Moder Teresa till exempel är väldigt framgångsrik, även om hon saknade många av de här yttre framgångsattributen. För att hon gjorde det hon ville göra i livet och uppnådde de här målen. Det vill säga att missionera i tredje världen och att hjälpa fattiga och utsatta där. Och det gjorde hon ju, och det var framförallt i Indien och Calcutta, om jag kommer ihåg det rätt. Så att det här är ett exempel på en person med mycket inre framgång. Jag skulle också kunna säga att framgång i mångt och mycket handlar om att växa som individ och att bli lite bättre som människa än man kanske var igår eller i förrgår. Så att framgång handlar ju oavsett vilken definition du använder om självförbättring och att arbeta mot mål i livet. Och oavsett vad de här målen, syftet och meningen med ditt liv är, så ska du sträva efter att arbeta mot dem och att kanske bli en bättre människa än du var igår. Lyckas du med det så kan man ju säga att du också har blivit framgångsrik på ett eller annat plan. Så att det finns många olika sätt att definiera på framgång med. Men jag skulle säga att det här är de absolut vanligaste. Men vilka är då tipsen jag kan ge för dig som kanske vill bli mer framgångsrik eller kanske nå framgång av något slag? Ja, jag ska ta upp lite mer om de här nycklarna till hur du blir framgångsrik i nästa avsnitt. Så att det kan jag säga, det blir ett avsnitt i sig självt. Det blir för mycket att ta upp nu och kanske lite för överväldigande. Så jag spar det till nästa gång. Men jag skulle säga att det första tipset man kan använda sig av ifall du vill bli mer framgångsrik idag, det är att fråga dig själv först och främst vad du vill ha ut av ditt liv. Vad är det jag drivs utav? Vad är jag bra på? Vad kan jag bidra med till denna värld? Som inte bara skulle göra mig själv nöjd men även göra andra nöjda. Det vill säga, hur kan jag tjäna både mig själv och andra? Och vilka mål behöver jag kanske sätta upp? Eller vilka mål behöver jag arbeta mot för att nå dit? Det är det första du bör fråga dig själv. Och ska jag ge det andra tipset också för att bygga vidare på det här första. Det är att fråga dig själv, vilka vanor behöver jag kanske anamma i mitt liv för att nå upp till de här målen som jag har satt och som skulle kännas meningsfulla för mig? För att det här med vanor är lite A och O ifall du vill uppnå dina mål. Kan du inte anamma rätt vanor i ditt liv, det vill säga som skulle ta dig mot ditt mål, så kommer du aldrig att nå dina mål heller. Och du kommer att känna dig defaitistisk och bara vilja ge upp. Så jag skulle vilja säga att det är också väldigt viktigt att skriva ner. Vilka vanor behöver jag kanske anamma i mitt liv för att nå mina mål? Och du kan börja redan idag. Idag är den bästa dagen att börja ifall du inte började redan igår, så att säga. Och fråga dig själv, vilka vanor skulle kanske göra så att jag uppnår de här målen lättare? Behöver jag, om du till exempel, för att ta ett exempel, om du vill gå ner 10 kilo i kroppsfett och börja bygga muskler istället, vilka vanor behöver jag kanske sätta upp då? Jo, jag behöver kanske gå upp tidigare på morgonen för att springa en sväng och styrketräna efteråt. Jag behöver kanske gå upp när väckarklockan ringer och inte ligga kvar och dra mig i sängen. Jag behöver kanske äta mer näringsrik mat. Inte äta mer än jag behöver. Kanske skippa alkoholen på helgerna. Till exempel. Så att det skulle jag säga är nummer 2. Att ta reda på vilka vanor som krävs för att nå dina mål. Och mitt tredje tips är att du bör fråga dig själv att fokuserar jag nu på yttre eller inre framgång när jag satt upp mina mål? Ja, det här kanske inte är så lätt att besvara för du kanske är lite blind för tillfället av om det är mer yttre eller inre framgång. Men jag skulle säga att försök ha en balans mellan de här två, de yttre och inre framgångsfaktorerna. För då kan du inte bara uppnå de här yttre målen utan även de inre. Och då känner du dig mer hel som människa. För att försöker du bara nå de här yttre framgångsmålen, de här yttre attributen, då kommer du kanske försaka många av de inre och då kommer du inte må bra på slutet. Men samtidigt har du för mycket av de inre så kanske du försakar många av de här målen som kan mätas. Och kan du inte mäta dina mål och dit du ska, så kommer du inte heller att kunna bli riktigt framgångsrik. Så att, skulle jag säga att
Fråga om du fokuserar på de yttre eller inre framgångsfaktorerna och försöka ta en balans mellan de här två så långt det är möjligt. Det är lite som yin och yang. Den ena kan inte fungera utan den andra. Det tredje, eller fjärde och sista tipset jag skulle vilja ge till er. Det är att försök bara att bli en bättre människa än du var igår. Och sträva alltid efter självförbättring. För att så länge du strävar efter att bli en bättre människa än du var igår och i förra veckan, så kommer du få det betydligt enklare att uppnå dina mål och att sen bli framgångsrik. Så att jag skulle säga att fokusera mycket på det. Att försöka bli så bra som du kan bli, både på de yttre och inre framgångsattributen som det bara går. För ju mer du har av de båda, desto mer kommer du känna själv att du har fått ut av det här. Och du själv kommer känna dig och uppleva dig själv och uppfattas av andra som är framgångsrik. Så ska man förvisso inte stirra sig blind på hur andra uppfattar den. Men det kommer som ett brev på posten när du själv blir mer framgångsrik. Så att förbättra dig själv på så många av livets områden som du bara kan. Försök att inte försaka något, utan försök få med lite av allt möjligt. Men fokusera inte för mycket på det du vet att du inte har fallenhet för. För att det är lite slöseri med tid samtidigt, så var lite noga med det också. Men vad är de tips jag skulle vilja ge idag? Jag har försökt reda ut det lite med framgång. Begreppet framgång lite bättre för er nu. Och jag hoppas ni lyckas få ett grepp för det. Även om jag tycker att jag själv lyckas så där med det, så kanske jag kan vara till större hjälp i nästa film. Och där ska jag ju gå igenom lite av de här nycklarna till framgång. Kanske 5-6 nycklar som du kanske behöver använda dig av för att bli mer framgångsrik. Det är de jag hade tänkt upp i nästa film. Till dess får ni hålla till godo. Det här var allt för mig. Tack för att ni kollade.